Lama. Clutchy. Clutchy. Gremlin. How do you feel? Bensin. Ja, såklart. Låt henne vara. Gremlin. Nu får du flytta dig. Det kommer han. Ja, men... Kan du gå en stund? Bara en liten stund. Hej, det är din tjej. Klart det är din tjej. Kan du inte flytta på dig? Va? Gremlin. Gremlin, kom. Ja. Binson. När ska du få inte mungarna då? När ska bebisarna komma ut? Man kan inte ligga på henne.